Hejsan, hejsan. Ja, nu är vi här på Lebo Indoor Karting. Och det är alltså kartingtävling det handlar om. Dessa två hjältar, den här familjefejden, ska nu sätta igång alldeles strax. Och här har vi förarna sittande. Här sitter Jocke till exempel, och han är laddad, eller hur? Ja. Han är kolossalt laddad. Han har aldrig kört en sån här bil förut, påstår han. Så att det ska bli väldigt spännande att se hur det går. Här sitter då själva Staffan. Och du är också laddad. Ja, Joakim klarar inte ens av att ta körkort på Legoland, så det här blir inga problem alls. Perfekt. Ni märker att det är redan hettat till här, och de ska köra åt det här hållet flera varv. Och bakom oss här så finns det då ett antal förare till, så kallade amatörer, som ska liksom, när de ska börja varva dem och så, ska ställa till lite rörelse på banan. Det ska bli lite extra krångligt för dem då, för Jocke och Staffan här. Och så sätter de igång då, och så ska de köra åt det hållet. Det är rätt så många varv, och vi får se hur det går. Nu är spänningen tät här, och jag ser att killarna, de hoppar ur sina fordon. Jaha, de tänker tydligen hälsa och vara lite trevliga så här. Och, ja, ja. Det är två artiga grabbar här. Grabbar, ni får rappa på lite nu så att vi kan komma igång med tävlingen. Så där är alla löparna klara. Våra platser färdiga. Och där gick starten praktiskt taget. Nu börjar det hetta till här, och förarna är på plats. Där har vi Staffan på plats. Gaspedalen är högsta hugg, och här har vi gaspedalens häxmästare. Vad händer här nu då? Släpper han? Han släpper. Vad betyder det här? Nähä? Ytterligare en som lägger ner. Vad mer? Nu fattar jag ingenting här. Vad händer här? Och det är sabotag. Är det sportsmannamässigt, eller hur är det? Och här kommer han. Kör rakt upp i brysteriet. Och vad händer här? Han går in i depå. Han går in i depå helt enkelt. Och han roar sig med damerna. Man bestämmer antagligen träff, eller man gör något annat spännande. Och här hackas och jobbas med bilarna mest fantastiskt. Och vad händer där? Vad gör Jocke för något? Jocke, han hade en tång i handen. Och här kör man som biltjuvar nu. Staffan går in i svängen. Är det bara startraka kvar här? Vad händer nu? Soppatorsk. De har fått soppatorsk. Och en outsider. Och Tobias Kling, han vann hela skiten. Fantastiskt. Vad händer nu? Ska de inte gå i mål? Ingen av dem tänker gå i mål. Det blev en överraskande avslutning på dagens race, och vi ska tala med våra svenska hjältar här. Ja, hur känns det här nu då? Nej, det känns inte dugg bra. Varför då? Nej, jag känner att det var något skumt här på gång. Så. Ja, det ligger en gravad hund här. Det är den saken är klar. Var mycket sabotage på banan. Ja, det var det. Jag kan ju förstå att han får bensinstopp med den hyddan, men jag borde klarat mig. Ja, men det var bra kört i alla fall. Det var lite otur på slutet. Men vi fick en sensationell segrare. Det var unge Tobias Kling som överraskande vann dagens tävling, som vi gratulerar. Med en liten applåd kan man tänka sig. Och här får han kransen av de vackra damerna och en liten buggla. Ja, det blir champagne också. Han kommer att bli full och fin ikväll. Ja, och under dessa sydländska scener säger jag bara över till mig själv i studion.